Sudgren. Steinberg, det är inte bara du som är på Småland. Det. Va? Han är väl inte från Småland? Du kan inte veta tysk. Men fan! Fan! Fan, vad i helvete! Vad i helvete! Huvud så du kan sätta dit mig. Käften! Au! Sin? Käften! Käften! Jag måste tänka ut något där. Ge mig nycklarna. Ge mig nycklarna. Nej! Nej, ge mig nycklarna! Nej, du står still! Vänta där, vänta där! Ge mig nycklarna, Sid! Ge mig nycklarna direkt! Nej, antingen, Sid Schwartz, så dör jag här och du svälter ihjäl! Nej. Okej. Vi samarbetar. Alltså han touchade! Han touchade dig! Hur i helvete kan du... Hjälp är på väg. Hjälp är på väg. Släpp mig. Släpp mig. Lord. Du kunde bara frågat om vi skulle umgås. Du hade aldrig velat umgås med mig. Det hade jag visst velat. Det är just det som är grejen. Du, det är du som har undvikit mig en hel fucking vecka. Nej. Jo, när vi träffades på piran, då försökte jag prata med dig och du körde därifrån. Ja, men jag har hjälp på G, har jag. Men, ah! Lugn, andas, lugn.
Shit. Bara det här och du och jag. Så nej, nej. Nej, det gör ont. Men det är så här. Jag hjälper dig. Nej, men aj, lugn. Han kör ju på mig. Jag vet inte fatta. Du vill inte vara med mig. Du vill inte, nej, för du valde ju som sagt dina din olagliga verksamhet för här. Åh jävlar din. Vad fan glor du på? Stick. Vad rycker fingersid? Aj, vad fan gör han? Sid Abdi. Vad är det som händer? Vad? Åh, vad händer? Oj, whoops! Okej. Fortsätter du? Ja, bara fortsätt. Ja. Fortsätt. Ja, han vart, jag vet inte vad som hände. Sen är det då olaga vapeninnehav, eftersom du har framfört ett vapen då inne i stan, och sen så är det medhjälp till rånet där då. Hoppas du satte mordförsök där också. Det är mordförsök på tjänsteman redan framfört. Jag pratade med honom. Jag har inte försökt med en jävla rån. Jag tänkte bara hämta Laila. Jag vet inte fan inte vad han har gjort. Nej, men okej, men du kan förmedla för frun här då om är jag hans fru? Det är för fan exfru. Frun, ska du ha en skalle i näspelet? Kalla aldrig mig Sids fru igen. Nej, jag sa fru. Nej, och kalla aldrig henne min fru för den delen. Nej, men jag sa väl fan frun. Nej, för fruar spränger man inte i luften, Sid. Ja, men jag var för fan... Men vet du vad? Det passar ju dig rätt så jävla bra faktiskt. Det är ju inte första gången du försöker döda mig på något sätt. Jag kommer ihåg när du skulle skjuta mig i huvudet eller när du högg mig i vilka drober. Kommer du ihåg det? Det är ju så du hanterar alla jävla situationer som du någonsin har haft någon gång. Jag spräng mig i luften, gör det. Sörbäckens allservice, när vi var och hamrade lite plankor, va? Då? Jag tror inte hamra in varenda jävla tandjävla och käften. Jag ska gräva ner dig levande, Sid. Att du verkligen försöker spränga mig när jag sköter mitt jävla jobb. Att du och jag är från två olika världar, förstå. Men att du försöker spränga mig när jag har ett jävla jobb, då får det fan vara. Du, jag ska fucking döda dig. Du, att du inte spränger dig själv. Sätt dig själv i en situation. Och fan, sätt dig själv i en situation. Sofie, om du lämnar cellen så tar jag över här. Vadå? Varför det? Jag kan väl få fan med mig. Det är klart att jag ska möta min mördare i ögonen, eller hur? Det är väl bättre att han får... Ja, för det är precis, du är en jävla mördare. Du är allting i hela denna jävla världen, ska jag säga. Allting som är kriminellt, det är någonting du är. Att du kan spränga... Du är en mördare och försöker spränga mig i luften, ska jag säga dig. Aron! Ta hit den igen! Det här är inte över. Det här är inte över, ska jag säga. Jag ska fucking döda dig om jag så ska... Om mitt jobb ska rycka så är det fan du som ska dö. Du är det första polisen som säger. Paja motorcykeln, stå fucking framför den. Och gör mitt fucking jobb. Du ska inte komma i vägen och förstöra allting. Och att du försöker ta mitt liv. Du kan inte ens be om ursäkt. Inte ens om ursäkt. Vet du vad? Hot mot tjänsteman. Det här är fucking bollen till en annans död. Mordförsök. Alltid. Vet du vad? Du ska få sitta inne tills du ruttnar. Fattar du? Och innan du ruttnar så kommer jag gräva ner dig. Tro mig. Det är ingen som bryr sig, för alla vill se dig död. Levandes. Det här måste bli avdrag på mitt fängelsestraff, känner jag. Oh, fy fan, det gick fort. Okay. Jaha, var har du varit alla dessa månaderna? Uppe i rätten, faktiskt. Okej. Okay. Ja. Fan, tack. Spräng till bilen nu. Kalla oss, tack. Gisslan, jag vill att du går till stranden direkt. Till gå stranden. Till stranden. Men alltså, ja, Danny... Till stranden. Ja. Han skulle inte ha gått vid dörren. Ja, till stranden, kom igen. Så ja, vik. Ja, så. Ja, han gick in. Varför? Vad skulle han göra där, liksom? Ja, men alltså, jag gjorde... Vart är de? Jag vet inte, där du körde med Gisslan. Det är här, det. Jag har kört på... De skjuter på oss. De skjuter på oss. De skjuter på oss. Aj! Fan! Ta mig! Åh!
gick det? Gick bra. Bra. Vem var det då? Var det en av dem? Jag får inte upp dig, jag får inte upp dig. Nej, nej. Så nu. Spring. Du har mig, spring var. Men vad fan? Ja men inte i vägen. Jag ligger ju här. Jag får inte upp dig. Du har mig nu, spring bara. Det är en bugg. Nej, nu har du mig inte längre. Ut på sidan nu, det är bilar. Jag ska köra min knarkastorm. Gå till trottoaren, fan! Jag måste ta på dig! Du tar bort alla spikmattor. Okay. Gå av vägen! Nej! Du står... Vi åker och kollar om han är där nu då. Alltså, gasa! För fan, vi måste hämta gisslan! Ja, men... Nej. Det var ju det jag sa, jag körde lugnt. Det gick bra. Vad jag ville kolla. Nej men, okej, nu lyssnar. Lyssna. Nu sitter du. Du, aspirant Danny. Sitt till din löjtnant. Så du precis det. Danny, nu lyssnar du jävligt noga på mig. Och det kan vara först oss. Nej, nu lyssnar du jävligt noga på mig. Jag är trött på dig. Dina jävla PMS går ut över mig hela tiden. Okej. Åh, herre. Nu, jag skulle råda dig in. Helge, vad ska du? Jag ska bara gå ner och pudra näsan. Aj! Tack. Ja, oh, nej, jag säger det för sällan. Jag är så jävla stolt över det. Det är så. Är du mjuk eller? Jag visste att du var så jävla mjuk. Jaha, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Saken är så här. Hade jag varit fucking gravid så hade mitt barn varit dött på grund av att du stressade ihjäl mig. Bra. What? Hur fuck kan man säga en sån sak? Vad som hände så fick... Nej, då stod allting upp. Det lät jättefel, men jag kunde ställa något igen. Det jag känner är att du bör åka in och sitta i en fyllecell. Du satte ni i mig... Nej, nu håller ni käften. Sista gången jag satt i fyllecell... Hur mycket... Nej, trött med dig! Sista gången... Där, nu håller du käften. Sista gången jag satt i fyllecell, hur länge satt jag då? Jag satt i ungefär 40 minuter. Det vet jag inte vilken konstapel som är... Jag glömde! Alko. Jag tänker på någonting som börjar på L och slutar på B. Vad tänker du? Laktosfritt bröd. Du, ut därifrån. I mitt rum. Jag är så jävla duktig på mitt jobb. Nej, Alko, du har inget jobb. Och du är full, okej? Okay? Va? Nej, du, jag är spiknykt. Fan, det är ju allt riktigt smörst det här för helvete. Här ska vi se. Jag har ett litet rör där du ska få blåsa i. Okej, då ska vi se. Ska du blåsa? Jag säger till när du ska börja blåsa. Jag räknar ner från tre, okej? Nej. Alko, lyckas inte du med det här så kommer jag börja ta in dig till station för att göra ett blodprov. Du kan suga mig en snopp. Alko, vad gör? Ja, vad jag har lärt dig. Vad tog han vägen? Men... Alko! Hoppa! Du, har du bumerangen på igen? Bra jobbat, Alko! Bra jobbat! Var du arresterad? Var du arresterad? Nej, du, jag kan blåsa! Du, släpp mig för övrigt! Jag blåser! Släpp mig! Jag blåser! Du, jag blåser! Ja, släpp mig för övrigt! Du, lås, släpp! Så ska vi se. Nu håller jag upp den här. Det är din sista chans nu, okej? Okay? Ja. Jag räknar ner från tre, okej? Okay? Vänta, jag ska göra det och yoga med kinderna här. Du har två minuter på dig, let's go. Vänta, jag har fått ur snusen. Okej. Okay. Tre. Börja blåsa nu. Tre. Du ska börja blåsa, okej? Okay? Blås röret nu. Tre. 2 1,5 1,4 Skit 2 Jävla skitsnack 0 Men jag får bara få mitt jobb tillbaka för fan, min fru är dött. Du påminner mig om min fru så jag slog henne också. Jag slog henne förut också. Okej, han ska ut. Okej, okay. Nej, det.
Hej Kevin! Nej men... Nej, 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 lämna inte mig. Du förresten, vad heter du på motorcykeln? Kevin. Nej. Vilken är Kevin? Men vad gör du? Ta på Sofie. Ah, hjälp! Ta på! Ah, ta på! Hjälp! Ska motorcykeln på? Jag är rädd. Jag är rädd faktiskt, jag är rädd. Va? Utnyttjar mina mänskliga rättigheter? Ja, men det är bra. Du behöver inte slå på mig eller något ens. Om inte hon hade varit uppe i sin egen lilla värld så hade jag ju varit dödens nu. Men... Det är bara... Fortsätt, ja, fortsätt gå! Fortsätt gå! Apa i bur! Nej, men... Oh. Du, din nej, lilla... Nej. Oh, shit! Okej! Så trött, alkohol. Inget går rätt. Alltså jag måste ta en ko på det. Det är två sekunder bara. Här har vi vinkeln. Jag blir stolt. Okej, över er. Men ni tar mig fan helt efterblivna båda två. Efter... Du, vem var det som... Så. Jo, det var jag. För jag är bäst. Vem var det som... Vänta, tyst! Tyst. Nej. Är det Chris? Hej, sa jag. Hej. Hej. Good morning. Hallå, hallå. Chris, du kan väl berätta lite, lite om dig själv? Ja, precis, jag kan ta lite om själv. Chris Bennett heter jag, tidigare distriktschef i min tidigare stad. Ganska nyinflyttad här, med två barn. Tillförordnad chef, jämte Andy här. På grund av att belastningen är förhållandevis hård. Efter uppgift. Därför kommer jag tillsammans med Andy agera som chef. Han är tillbaka! Jag har en del punkter att ta upp här. Jag är ju kör, jag har... kommer på. Harry Potter. Ni ser på film alltså? Ja. Det finns utredningsarbete man kan göra. Administrativt till exempel, eller? Ja, vi sparar det till dig för du verkar ju älska det så jävla mycket. Ja, det blir gjort i alla fall. Ordentligt sett. Andy. Ja. Ja. Ja, vad ska du fråga? Den här Sid. Ja. Vad har du för tidigare på honom till? Jag bryr mig fortfarande om han lever eller inte oavsett vad han gör för något. Jag tycker inte det är så jävla konstigt faktiskt. Nej. Så vidare den kontakten stannar på den nivån funkar det. Ja, det gör den ju. Är det så att kontakten blir mer involverande och mer frekvent så att säga så kommer det inte fungera. Jag förstår. Ja, jo tack, jag förstår det. Det är ju därför jag brutit upp allting med honom. Så att, ja. Ja, och det kan du försäkra på heder och samvete att ha gjort. Ja. Då får jag veta att kontakten inte är bruten. Att det umgås eller liknande. Mm. Jag talar om att vi drar in den här lilla bevisen som går runt på. Mhm. Nu skjuter de här! Hallå? Ta er samman för fan, det är krig här! Fan! Varför är det rött för? Jag tror inte att de pratar kanske va? Nu jävlar, nu! Nej, jag ser ingenting! Snakar det skett nu? Någonting är tekniskt fel här. Tekniskt fel med? Du behöver släppa in vatten som en hora! Okej, men vänta! Okej, ladda på! Okej, jag laddar kanonen.
Varför är det rött för? Ta det lugnt! Men det hjälper med vattnet då! Det funkar! Jag fixar det! Ja, men jag försöker det! Hjälp! Jag kommer ta med det! Nej, nu sjunker vi! Det är det som ger din dumma i hela praktoranet! Jag kommer med! Pass med! Fixa dig! Fan vad skönt, vi ska ta det lugnt! Smalpa, smalpa nej! Ta det lugnt, Kevin! Alleman! Ta det lugnt! Du är ensam nu. Okej! Du är ensam, ingen press. Upp med shotgun! Vi har shotgun, jag är hungrig också. Bra, bra, bra. Hallå? Hallå, vad är det som händer? Alltså, men hur ska jag kunna ta ett vapen när ni tar allting hela tiden? Alltså, jag får fucking damm. Ta den där, den är bättre. Ja, men då gör jag. Okej. Du tycker det är rätt här. Vad gör jag? Håll i dig! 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 Sen ser du kompassen där. Vi ska sydväst, åker norr, east. Du åker fel, Nadine. Du åker fel. Kan du byta riktning, Nadine? Men käften, snälla då! Ja, väst, Nadine! Men vad är den då? Höger, du ser väl väst är höger på passjärnen? Ja, men jag är inte väst, vad är ön? Ja, men åk väst! Jo, tack! Fucking land, Robin! Nej, fuck! Ingen har styr båten, ni vet det va? Det är kille på båten, det är kille på båten! Kille på båten, säger jag! Det är kille på båten! Bägg trapparna. Nej, men det kan inte jag! Hallå! Det händer inget! Hallå, varför? Jaha, jag har tappat en Q. Okej. Det spelet frös sig där. Jaha. Internet. Jag ska dra ut internetsladden och se om det hjälper. Bara jag kommer snart.